Det som är ganska tankeväckande, kanske mer eller skrämmande, är när gamla förbannelser från 1600-talet påverkar människan idag, 300-400 år efterpå. Det är intressant och lite skrämmande. Men jag måste säga att när jag står där så tänker jag, herregud Lille, du har en jäkla god fantasi. Och då är det så överraskande när de går in i research och säger att ja, men det stämmer det, Lille. Jag är lika förbausad varje gång. Faktiskt är jag det. Den verkligheten vi ser, den övergår ju fantasin väldigt ofta. Ja. Så du ska vara ganska, alltså jag upplever att säga att vi är ganska modiga allesammen som med kamera, och gärna två kameror. Mm. Står och berättar äventyr och påstår att det är sanning. Ja. Då är du lite, du är ganska modig. Mm. Och så när det då i eftertid visar sig att det är riktigt, ja, så blir man väldigt glad för det. Ja. Samman med att det blir bättre för de som bor där. Det är klart att det, du är med fara för att dritta ut hela tiden.